Den illvilliga tecknaren. Bara några kilometer till sen kan jag leverera den viktiga informationen till rebellbasen. Om jag bara kan ta mig igenom den här vilda sandstormen. Jag sa om jag bara kan ta mig igenom den här vilda sandstormen. Hallå, konstnären, vad händer här? Vi måste underhålla folk. Det kan inte bara vara jag och vad det här är ni i 5 minuter. Ge mig något att jobba med här. Lyssna kompis, imorgon så står det här: sida 1, Snurre rider en bäst i en öken under Snurre sprätt solar. Tackar. Sidan 2, Snurre tar sig heroiskt genom en tuff öken. Lemonad, väldigt uppfriskande, tack. Sida 2, Snurre tar sig heroiskt genom en vild sandstorm. Och där har vi vårt hål i handlingen. Jag sa hål i handlingen, inte hål i marken. Det är inte ett sånt här slags hål jag pratar om. Lyssna kompis, sen jag ska kolla. Är programmets stjärna jag, Snurre Sprätt, inte här anonym serietecknare. Och jag tror inte studion skulle uppskatta en nykomling som du. Det är... Amatör! Lyssna, om vi inte får igång avsnittet snart kommer vi båda få sparken. Så animera något nu! Är det här en animation? Försöker du skrämma barnen? Okej, jag fattar. Lyssna, jag vet att du jobbar övertid och får för lite betalt. Men jag jobbar också hårt. Tror du att jag får ta ledigt? Nej, ingen semester för större sprätt. Så fort avsnittet är klart ska jag till St. Louis för en rad PR-framträdanden. Haha, jag fattar. Du tycker jag är en bebis. Visst, vill du jobba utanför manus? Vad är din vision för serien? Har vi inte varit i rymden redan? Vad sägs om något lite mer jordnära? Humater! Yes! Något säkrare? Hur är det här säkert? Hoppsan, fel. Detta avsnitt har påträffat ännu ett oväntat problem. Thank you.